Tjena blodden. Hej hej. Här är jag. Louise foto. Jag tänkte jag skulle börja med videoblogg lite mer än vad jag har gjort innan. Jag får vänja mig väldigt fort. Jag vill säga tack till alla som kollar på min blogg och kommenterar. Jag blir jätteglad av det. Ja, men jag ville bara tacka för det. Och ni får ha det så bra i sommar. Så hörs vi snart igen. Hej då!